älskling, jag tycker det är väldigt viktigt att vi har den här levnadsstandarden och jag har råd med det. Jag vet att du inte har det. Ska vi hitta ett sätt att kanske mötas? Välkomna till Fråga Magda, där vi svarar på dina frågor om privatekonomi. Så att du har full koll! Exakt, verkligen så. Vi hoppar rätt in i frågelådan som vi alltid gör. Finns det lån som är bättre för unga, till exempel CSN, banklån eller krediter? Bättre. Vad som är rimligt att ta lån för, tycker Magdalena, är ju förstås att man tar studielån från CSN. Det gör man ju för att förkovra sig och kunna plocka ut en lön och försörja sig i framtiden. Så det är ju en investering på samma sätt som ett lån för en bostad är en investering där du får någonting för det lån du tar. Du har ju en tillgång. Allt annat, så här, banklån eller krediter, varför ska man ta dem, undrar jag? Men då kanske de blir motfrågan. Ja, vad tänker de då? Krediter, shopping och resor vet vi redan vad du tycker om. Ja, men precis. Så att jag undrar vad den personen tänker. Så här, finns det lån som är bättre? Menar de då att det skulle vara bättre än att det skulle vara bättre typ räntesats att ta ett lån hos banken när man pluggar än CSN då till exempel? Nej, men CSN är det mest förmånliga lånet som man någonsin kommer få. Framförallt så är det också en hyfsat stabil räntesats på det också, till skillnad från marknadsräntor i övrigt. Om vi ska göra det väldigt konkret så tänker jag så här: ta bara CSN och bolån. Allt annat, köp inte det förrän du har sparat ihop pengarna först. Skit i andra lån och krediter, så slipper du att ta onödig risk. Därför att är man ung och har en liten och oftast oregelbunden inkomst, så blir man ju sårbar direkt. För någonting händer i livet. Du fick mindre timmar, du blev sjuk. Då är det så här, då har du försatt dig i en situation där du inte kan betala för att du inte betalade först. Gör inte det. Nej. Det är den enkla hållregeln. Ja, verkligen. Det är faktiskt enkelt att komma ihåg. Jag vill bara säga också, för att i protokollet, att en av de absolut vanligaste anledningarna till att 18-25-åringar hamnar hos Kronofogden är, vill du gissa? Kredit, att man har handlat på kredit. Nätshopping. Ja, nätshopping. Ja, precis. Ja. Så det är väl onödigt att göra det bara. Låt bli. Ja, låt bli. Det är lika bra. Och på tal om lån då, är det smartast att betala av små lån eller stora lån först om man har fler lån? Och då tänker jag att instinktivt kanske man tänker att så här, men jag vill ha färre grejer att hålla reda på så att jag vill få bort om det är många olika. Men det som är viktigt, det är ju plånboken. Det är ju vad som går ut ur din ficka till dina långivare eller kreditgivare. Så det du alltid ska göra, oavsett hur många eller hur små eller hur stora de är, det är att du rangordnar, du går igenom och så tar du reda på den effektiva räntan, det vill säga din totala kostnad för respektive lån. Och så gör du en lista över dyrast, det betalar du bort först. Hänger du med? Så det har inget med storleken på lånet det är inte det som är det viktiga, utan det viktigaste är att du minskar hela tiden hur mycket du betalar i ränta och ökar din andel av amortering för att få bort lånen. Så prioritera effektiv ränta som är dyrast, betalar du bort först i den ordningen. Boom, enkelt. Enkelt, bra. Konkreta svar här då. Okej, nästa fråga. Om man strävar efter ett jämlikt förhållande i en relation där man har olika inkomster, hur gör man? Betalar man lika mycket? Betalar man procentuellt efter inkomst? Känns lite osexigt. Okej, där finns det ju kanske inte riktigt lika klart rätt och fel svar. Nej. Utan där tänker jag att man får resonera lite mer som människa. Mina 5 cent är så här. Säg att 2 människor har olika inkomster, olika ekonomiska förutsättningar. Det kan också vara att någon har fått ett arv eller allt möjligt. Liksom. Vi har olika förutsättningar med oss in i en relation. Då har en person råd
Men mycket mer, alltså allt från ett dyrare boende till mer restaurangbesök, dyrare resor. Den andra har inte det. Och tänker man så här, vad är då det kärleksfulla att göra? Ska den personen som har massa pengar säga så här, du, I don't know about you, men jag drar till Bahamas nu. Eller jag vill ha det här hemma. Du får se till att haka på. Ja, exakt. Eller är det schysstare att prata med varandra och säga, älskling, jag tycker det är väldigt viktigt att vi har den här levnadsstandarden och jag har råd med det. Jag vet att du inte har det. Ska vi hitta ett sätt att kanske mötas i det? Att du betalar procentuellt. Man brukar prata om att så här, man tittar på hur mycket tjänar man i förhållande till varandra. Och om en person kanske drar in 75% av hushållets samlande inkomst, ja men då kanske den personen ska också ta 75% av kostnaderna. Jag säger inte att det är så man ska göra. Nej. Men huvudsaken är väl att det känns schysst mot varandra, eller hur? Och det får man ju prata om. Ja. Och sen så sa hon så här, det känns osexigt. Jag bara, nej det tycker jag inte. Nej. Alltså det som skulle vara osexigt, det är att man antingen belånar sig för att ta rygg på någon annans livsstil som man inte ens kanske ville. Ja. Eller 2, att man inte har koll på sin egen ekonomi, utan att man är helt beroende av att vara i en relation för att den andra personens ekonomi liksom gör hela skillnaden för dig. Det är osexigt. Så jag tänker att det mest romantiska man kan göra, det är att ha de där samtalen när man är på ett bra ställe. Ja. Liksom. Och skriva avtal och sådana grejer också då liksom. Skriva avtal på det som gäller ägandefrågor, men också så här, hur ska vi göra i vår vardag för att det ska kännas okej för oss båda. Jag vill ta hänsyn till dig, jag vill att du tar hänsyn till mig också. Och jag tänker att om jag hade varit den i en relation som har mest pengar, då vill ju jag veta att någon är med mig för att de gillar mig. Ja, inte precis. på grund av att jag har mest stålar. Nej. Så det är väl klokt och sexigt att prata om det. Ja, jag håller med. Det är absolut, vi får bryta det lite, den trenden att det skulle kännas osexigt. Jag tycker det. Jag tycker att det är en liksom, det känns modernt att prata och vara överens. Verkligen. Och så här, är det någonting som skaver, ta upp det då istället för att skjuta det under mattan. För det kommer bli konflikter bara. Det kommer man ju bråka om. Skyll på att Magdalena sa det i podden. Exakt, skyll på mig. Okej, nästa fråga. Hur ska man tänka med fonder och avgifter? Har 2 fonder med cirka 1,5% i avgift och vill sälja dem och köpa billigare varianter. Ja, det finns 2 svar på den frågan. Det första korta svaret är ja, men sälj då dina fonder för 1,5% förvaltningsavgift. Vad hindrar dig? Det är den första frågan. Men det lite mer vuxna resonemanget blir ju så här. Varför man betalar en förvaltningsavgift, det är ju för att den fond, som den tillgångsmix som du köper in dig på, den förvaltas ju av någon som är duktigare än du på att göra det. Förhoppningsvis. Nu pratar du om den här godispåsen som du pratade om i ett annat avsnitt. Precis, där vi pratar om en fond är att betrakta som en godispåse eller en godisburk med en massa olika tillgångslag. Det kan vara räntor, det kan vara olika bolag. Gud, de här godisarna. För er som lyssnar så håller Magdalena på här med lite godis. Jag håller på med såna här godisar som är jätteroliga att titta på, men de smakar ju som tandtråd, kartong. Typ. Alltså kartong. Ja, men de är roliga ut i alla fall. Så det här är olika, man köper in sig på andelar i den här mixen. Och det är ju någon expert som har valt mixen. Och för det betalar du en förvaltningsavgift. Så som så många gånger annars blir ju också reflektionen här att du som köper någonting, du måste läsa på. Okej, jag kanske betalar 1,5% förvaltningsavgift. Vad får jag för det då? Det vill säga, hur förräntar sig min fond? Ökar den i värde? Ökar den mer än index, när man köper indexgodispåsar, när vi säger att den här burken speglar marknadens utveckling i övrigt.
Det behöver ju ingen aktiv förvaltning. Du behöver ju inte någon som är särskilt kunnig för att följa marknadsmixen. Det är ju bara spegla den och vikta om den efter hur det går. Så avvägningen den här personen ska göra är: hur har det gått? Är det värt för mig att betala 1,5%? Får jag mycket bättre avkastning? Ja, men då är det inte det. Nej, då ska du såklart inte sitta kvar. Nej. Överlag så är det inte jättemånga aktivt förvaltade fonder som har slagit index över tid. Okay. Så här vill jag rekommendera ett format på SVT som heter Ekonomibyrån. Ett avsnitt som mer specifikt handlar just om fondmarknaden. Så titta på det och så får man där statistik på hur har det gått med aktivt förvaltade fonder respektive passivt förvaltade fonder. Sen blir ju då en ganska naturlig följdfråga så här, jaha, vad är rimligt att betala då? Hur stor ska förvaltningsavgiften ska vara? Och här sitter ju vi som journalister för ett oberoende mediehus, så det passar ju inte att vi pratar siffror och tycker för konkret om den saken. Men då händer det sig som så att det orangea kuvertet damp ner från från Pensionsmyndigheten. Så den tog jag faktiskt med. Det är ju ingen lustig historia, men det innehåller faktiskt ganska mycket intressant information som angår många. Och jag tänkte att jag ska läsa innantill här en rekommendation för ett långsiktigt sparande. För Pensionsmyndigheten förvaltar ju dina pengar på lång sikt. För dig är det jättemånga år kvar. För mig några färre år kvar. Nåväl, jag läser innantill. För ett långsiktigt eget sparande till pensionen kan en aktieindexfond med en avgift på 0,2% vara ett bra alternativ. Så där har vi en siffra som är konkret för ett långsiktigt sparande. Ja, bra. Om man ställer den till, vad hade han här nu då? 1,5. Kan man göra. Beroende på vad man får ut av sina pengar, återigen. Så utvärdera, det är det vi skickar med. Det skickar vi med. Ja, bra. Ja, men då har vi tagit alla frågor som har varit i frågelådan denna dag. Vilka bra frågor ni ställer. Tack för det. Skicka in fler till fragamagda@efm.se så kanske vi svarar på din fråga i nästa avsnitt. Tack för att ni har tittat och lyssnat. Ha det bra. Hej! Hejdå! Det här var en produktion från EFM. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.